det här är ju då den bil i Sverige som har köpts av flest privata kvinnor i år. Skrattade du åt honom för att han var intresserad av den här bilen nu? Så här är en snubbe som ställer frågor om T-cross. Det var din tolkning. Högre markförgång än en Polo. Det här är egentligen en Polo som de har höjt upp. Så 4 centimeter, då är det en SUV plötsligt. Åh jävlar, det ser inte bekvämt ut om jag ska vara helt ärlig. Känner du dig extra kvinnlig när du kör den här nu? Åh jävlar vad fort du kör. Är det här en bil man väljer aktivt eller här är en bil man nöjer sig med? Mycket skojigare att ha på garageplatsen än en Yaris. Än just en Yaris. Tänk att den här bilen nu är en kvinna eftersom det är den mest kvinnliga. Då är den här lite lössläppt skulle jag vilja påstå. Det kommer vara så svårt att inte framstå som en jävla mansgris. Ja, jag ber om ursäkt lite grann. Tjejerna köper billigare och mindre miljövänliga bilar och som är mindre. Därför får de samma snitt som killarna som köper lite dyrare och större men mer miljövänliga bilar. Då säger jag välkommen till ännu ett fantastiskt avsnitt av Förnuft och känsla med Peder Karlsson. Peder Karlsson och Alrik Söderlind. Varför står vi framför en orange För att den matchar mina byxor. folkvagn? Nej. Ska vi reda ut en viktig sak först? Volkswagen eller Volkswagen? Jag säger Volkswagen. Volkswagen. Ja. För att? VF på tyska säger jag. Säger du? Ja, det säger jag. Okej. Volkswagen. Ja, det är folkets bil. Ja. Och det här är ju då den bil i Sverige som har köpts av flest privata kvinnor i år. Det är en tjejbil helt Det är enkelt. absolut en tjejbil. Över 50% av de som köper den här privat är tjejer. Så jag med mina enorma osäkerhetsproblem gällande min manlighet som tidigare har dokumenterats Du kommer kanske ha lite problem med den Du här. kommer få svåra frågor nu. Det är tjejmaffian som har hört av sig här. Men jag ska försöka se det ur en kvinnas ögon. Det kommer du få göra. Ja. Ja, det finns sådana frågor. Enligt Europeiska investeringsbankens klimatundersökning, då är tjejer de som bryr sig om klimat och miljö och alltihopa. De pantar och de äter mindre kött. De vill inte det är för att de är mindre. De vill inte flyga lika mycket. De bryr sig om miljön. Mycket, mycket mer. De som vet vilka som bryr sig minst om Varje miljön. sak du säger håller på att komma en sån här fördomsgroda. Ja, kom Det igen. här kommer bli en svår Kör, dag. kör, kör, Nej, jag håller igen. Bjussa på en groda. De kommer få sitt. Bjussa på grodan nu. Nej, jag tänkte säga att de tjänar ju så dåligt så att de har inte råd att flyga. Usch. Ja, det är faktiskt. Det ska vara 50. Det ska vara lika lön för Ja, lika det arbete. ska vara det. Ja, Det verkligen. är definitivt så. Ja. I alla fall så gör de allt detta och de som är minst intresserade av att göra någonting för att miljön ska vara bättre, det är medelålders män. Men är den här miljövänlig den då? Nej, inte ett dugg. Nej, du ser. Varför köper de den här då? Ja, det är det vi ska reda ut. Men en sak, alltså, enligt Konsumentverket så tycker svenska folket att det största problemet i Sverige med miljö, det är utsläpp av bränslen. Ja. Och tjejer som då bryr sig om miljön, de köper alltså de här bränslebilarna. Ja, det är felriktat då ju. Det är konstigt. Ja, det är konstigt. Nu kör vi. Vi skulle ju intervjua någon tjej. Känner du någon tjej? Ja, Jag känner ingen. Ja, men vi kör, får vi se. Förberedd för vardagen, men aldrig tråkig. En modern äventyrare och en mästare på förändring. Vad betyder det? Vad betyder det? En mästare på förändring. Den ska vi klara allt då förstås. Ja. Dagis och den ska klara... Ska ni klara mer? Jag vet inte. Ica. Dagis. Nu ska vi den spotta ska, ur oss den alla ska klara lite mera självkänsla. kvinnliga fördomar vi har här. Titta här vad fräsigt det här är. Kan vi få med det här på bild, tror du regissören? Det här kan man- sportiga... Det nästan låter när du... Alltså Jag försöker på något sätt klura ut. För nu, det finns ju skillnader mellan kvinnor och män. Naturligtvis. Och det är ju tydligt då eftersom kvinnor då uppskattar saker som inte män gör. Och då ska man då klura ut, varför uppskattar en kvinna den här bilen? Är det för att den är liten? Ja, den är liten och billig. Alltså, och sen så Vad är den kostar lite... nästan 250 000 i det här utförandet. Det var inte så jävla billigt. Nej, det är verkligen inte billigt. Men du Och kan... den finns inte med fyrhjulsdrift, fast det ska vara en SUV. Ja, men det tror jag inte de vill ha. Nej, men jag tycker inte man ska många få som vill ha. sälja SUVar med tvåhjulsdrift. Det borde finnas någon form av EU-direktiv som sköter det. Nej, verkligen inte. Det är väl bra. Den drar ju mindre soppa om den är framhjulsdriven. Jo, Och men den man kan vara behöver ju aldrig- avstängningsbar då, för fan. Nej, man behöver inte extra teknik i såna här bilar. Alltså, man vill sitta högt. Det vill både du och alla andra. Nu har regissören glömt att sätta på sig bältet säkert.
Nej, ta över styrningen. Oj, vad jag styr ju. Den skällde på dig. Jag ser. Det här är så konstigt. Man kan inte få navigationen både där och där. Det är konstigt. Man ska inte stoppa in handen i ratten när man kör. Tänk om du... I hela Europa, alla i hela världen vill ha SUVar. De vill sitta högre. Och det pröjsar man för. För då känner man sig lite bättre och starkare och sen så ser man bättre. Och sen det finns ju en viss packningsfiness med det hela. För en bil som är hög kan du få in lite mer grejer i på liksom den höjden. Längden. Så är det. Du pratar bort mig totalt. Ja, men en lång, låg bil blir väldigt trång, men en kort, hög blir ju ganska Ja. Okej. Men fick vi in något kvinnligt eller manligt i den här ställpitchen? Nej, det är väl att det är lite snuttig färg här och att det är en liten bil fast ändå lite hög och... Alltså vändcirkeln är 10,3 tror jag. Och det är väldigt stort för en sån säger liten mig bil. ingenting. Ja, den är inte snabb att svänga runt. Den borde den vara för en stadsbil. Jag ser ingenting i den här Nej. bilen som är kvinnligt. Eller manligt. Nej. Det är helt så, obegripligt. den är som det är väl att den är liten och... Jag tror inte kvinnor... Vad fan väljer kvinnor bil utifrån då? De är förnuftigare då än killar så tillvida att de köper bilar som är billigare. Nej, jag tror billigare. de är mer prestigelösa. Ja, det också. Förnuft, det har ju ingenting med förnuft Jo, men att göra. de går på pengar och utseende och kanske utrymmen som tredje sak. Ja, men det har ju med prestige att göra också. Möjligtvis Att man också... liksom skiter i lite grann i det där. Ja, de struntar i Att varumärken. en bil kan vara gullig. Kan en bil vara som en tjej köper. Absolut. Det är inga killar som köper bilar som liksom... Varför köpte du den här? Jo, för att den var gullig. Ja, men de är prestigelösa och de är smartare för de köper det de får mest för pengarna. Ja. Och struntar i varumärken helt och hållet. Gud vad hemskt det är att sitta och prata om. Man känner sig nästan lite så här... Rasist är ju fel ord, men vad heter det när man har fördom? Man känner sig väldigt fördomsfull. När man pratar om vad kvinnor är och kvinnor är. Alla kvinnor är ju inte likadana. Nej, det finns ju kvinnor som är precis tvärtom och killar som är precis så här. Men det här är någon form av medelkvinna. Hon gillar den här bilen. Ja, liten, bra Har du någon koll SUV. på hur gamla de är? De är 30 till 50 år. 30 till 50 var ett jävla spann. Ja, men de ligger där mitt i där någonstans. Det är många som privatleasar den här bilen. Man kan få den för nästan 2-3 per månad. Den billigaste versionen. 2-3? Billigaste versionen utan herregud. utrustning och alltihopa. Ja, det var ju billigt. Ja, det är billigt. Så kan man ju bara ha en. Precis. Alltså Lite det extra. är en helt bra bil för de pengarna. Jag har frågor till dig. Är T-Cross bättre än Polo? Nej, det är den inte. Christian undrar det. Okej, det var en kille. Ja, nej men... Skrattade du åt honom för att han var intresserad av den här bilen nu? Så han är en snubbe som ställer frågor om T-Cross. det var din tolkning, det var din tolkning. Vilken jävla snubbe alltså. Ja. Nej, men en Polo är ju naturligtvis smartare. Du sparar typ 25 000, den är billigare, tanka, allting blir billigare och den är lite mindre rymlig. Men alltså om du ska vara extremt smart så köper du hellre en Polo. Vilken är den bästa lilla SUVen då? Undrar Micke. Även Micke är en man alltså som ställer den här frågan. Ja, vi tror på det. Skoda Kamiq skulle jag välja före den här. Den har lite bättre bagageutrymme, den är lite rymligare, lite tystare. Skoda Kamiq? Det är systerbilar. Alltså, Volkswagen gör ju samma bil fast jättemånga olika varumärken. Aha. Skoda Kamiqen är syrran. Den är lite billigare, lite rymligare, lite mer komfortabel. Men lite skojigare att kanske inte ha en Folka också kan man tycka om man tycker att det är skojigt att ha en lite mer ovanlig bil möjligtvis. Men den är också inte lika mycket fylld med teknik. Så att den här är lite mer påkostad med baksätet som går att skjuta och lite sådär. Så att, jag skulle köpa Kamiqen i alla fall. Ja. Första känslan på landsväg. Åh, fantastiskt. Eufori. Fan vad backspegeln stod konstigt. Oj, nu har jag köra rätt med diket. Det hade varit snyggt. Tycker du att små tjejer ska köpa en T-Cross, frågar Maja. Små tjejer? Ja. Små tjejer eller små tjejer? Små tror jag. Ja, varför inte? Varför inte? Ja, men man kan få fram upp stolen högt utan nära ratten om man vill det. Ja, det är väl toppen. Ja. Ja, små tjejer kan köpa den här, det tycker jag absolut. Okej. Om du vore kvinna, vilken bil skulle du då köpa och varför, undrar Kisha. Om jag var kvinna, Ja. om jag var en ung, vacker kvinna, då skulle jag köpa mig en fräsig... Jag tror jag skulle köpa en sån här, den sportigaste minin. Mm. Tror jag.
Den är lite ball. Den är lite ball, ja. Jag vet inte vad den heter riktigt. Ja. Eller Coopress eller någon ball cab. Works, En sån här Cayman, Porsche eller någonting sånt där. Som jag inte kan begripa att män kan åka runt i. En sån skulle en tjej kunna köpa. Den är för lite, ja. Ja, den är alldeles för liten. Om du skulle vara en tjej som måste köra barn till dagis då? Då skulle jag köpa en Audi RS6. Eller en, något sånt. Ja, det är en kvinnlig bil. Det är skitbra. Kanonråd där. Alla tjejer som har 1,5 miljon över, köper en RS6. Ja, gör det. Det tycker jag. Jag garanterar att man blir tokpoppis på dagis. Ja. Ja, alltså hjälte på dagis. Ja, exakt. Så det är ett bra råd. Det finns massa fördelar med det där. Yes. Man sitter bra. Att en SUV gör ju att man får bättre benutrymme här. Och man sitter, alltså, bättre benvinkel. Åh herregud! Så där kan man sitta också. Så här kan man också sitta. Men det är faktiskt en jävla bra finess. Nu fastnade jag. Ja, men det är bra att man kan skjuta sätet bakåt, framåt. Vem skulle vilja skjuta sätet så här, tänker du? Om du inte vill fälla ryggstödet och ha mer bagage. Då är bagaget säkrat men nu där. sitter jag fast här. Ja, men jag kan släppa dig. Så. Herregud. Sådär. Ja, men det är ett bra baksäte. Alltså, det här är en bil. Är det här en bil man väljer aktivt eller är det här en bil man nöjer sig med? Det är en viktig fråga. Ja, men jag tror man väljer den här för att den är mycket, mycket skojigare att ha på garageplatsen än en Yaris. Än just en Yaris? För det är den mest kvinnliga bilen, eller en Clio. Det är de som högst procent kvinnor. Okay. Så att det här köper man för att få lite så den här väljer man alltså? Ja, jag tror att du väljer den här bilen. För du vill ha en liten, läcker, snygg, modern SUV. Liten läcker? Så du gillar uttrycket läcker i ganska tokiga sammanhang. Man gillar den. Vi går ur den här bilen. Alrik var tvungen att springa på toa så vi passar på att göra hundtestet. Fördomarna säger kanske att en kvinna köper en liten chihuahua. Nu ska vi reda ut om kvinnor faktiskt kan ha en rejäl hund i sin T-cross. Och med mig har jag mina 2 rejäla hundar, Bodil och Svullo, som då får agera lite statister. Så, och nu kommer... Åh jävlar, det ser inte bekvämt ut om jag ska vara helt ärlig. Okej. Akta huvudet, Bodil. 110 chihuahuor. Så att det funkar alldeles utmärkt med hundar i lilla T-crossen. Fantastiskt! Tack ska ni ha. Vi drar tycker jag. Gissa vad det är för drivmedel i den här bilen. Lyssna på den. Det låter som en surdiesel, men det är säkert bensin som du säger så. Ja, precis. Jag trodde också att det var en diesel när jag klev i och startade mot... Vad är det för motor? Det är en liten encylindrig Trecylindrig enliter. Det hade varit jävligt coolt alltså. Det har varit fränt. Den är ganska styrvillig. Alltså som sagt. Styrvillig? Det är alltså ingen stor motor. En liters. Känner du dig extra kvinnlig när du kör den här nu? Åh jävlar vad fort du kör. Vad är det för något? Alltså, hur gör man om man är extra kvinnlig? Jag vet inte. Högvarvig och ettrig. För det var den här. Och ganska slö, ska jag påstå. Ja, om vi ska tänka att den här bilen nu är en kvinna, eftersom det är den mest kvinnliga. Då är kvinnlig... Den här är lite lössläppt, skulle jag vilja påstå. Ja, lite... den är mjuk. Ja, den är lite mjuk och god. Mjuk och lite långsam faktiskt. Lite seg i tanken. Men rätt skojig faktiskt. Det skojar enligt analysföretaget Vroom. Ja. Så släpper de privatbilar som killar och tjejer köper släpper ut lika mycket 2020. 128 gram. Men det 128 gram? Vad pratar du om? Per kilometer. Alltså, varför kör du så fruktansvärt fort? Jag tycker det är tråkigt att köra långsamt på en bana. Det är emot min princip. Jag kan inte köra långsamt på en bana. Ja, men tänk på att... Man måste ju känna på den här bilen. 2018, för 2 år sedan, då var bilarna som tjejerna köpte typ nästan 20% snålare än killarnas. Så att tjejerna har liksom gått upp och köper numera lika törstiga bilar i snitt. Jo, men är miljön något de tänker på då, tjejerna, när de köper bil? Eller är det helt andra? Alltså, tjejerna köper billigare och mindre miljövänliga bilar och som är mindre.
Därför får de samma snitt som killarna som köper lite dyrare och större men mer miljövänliga bilar. Så att nu 2020 blir det alltså lika miljövänligt kvinnligt och manligt. Jo, men bara för att de råkar, att en bil de köper råkar vara miljövänlig betyder ju inte att de lägger in det i de kanske köper en, men den där var gullig och kostar 129,9, den tar jag. Ja, just det. Jag tror att att den kanske blir, miljön kanske hänger med på ett bananskal där för att de köper mindre bilar. De köper mindre bilar, billigare bilar med mindre motorer. Men nu har de alltså... Det kommer vara så svårt att inte framstå som en jävla mansgris när man måste dra fram de här stereotyperna hela tiden. Ja, men det är jag ber om ursäkt lite grann. Ja, jag älskar ju kvinnor. Absolut, jag med. Gissa vilka biltyper, vilka bilmodeller som köps av flest privatmän. Så, privatmän? Alltså som nästan inga tjejer köper som privatbil. Det är säkert... Två bilmodeller. XC60. Nej, det köper tjejer också. Jaha. De köper XC40, XC60 också. Alltså tjejer köper ganska mycket SUVar numera. Och det här är en liten SUV, så att den är hög. Den är ju 4 centimeter tror jag högre i markförgång än en Polo. Det här är egentligen en Polo som de har höjt upp. Så 4 centimeter, då är det en SUV plötsligt? Den är hög så här. Herregud. Och man sitter typ 6 centimeter högre. Kom till skott med din... Vi kör fram till startlinjen och kom till skott med ditt resonemang här. Ja! Nu är du som en kvinna. Du får aldrig ur det du vill säga. Du som en man som bara Tesla Model 3 och Audi E-tron, det är nästan bara män som köper den. Och jag tror killarna gillar ju den här tekniken och du vet. Jag tror inte att de köper bilarna för att de ska vara så jäkla miljövänliga. Tesla Model 3 är inte en manlig bil. Säg en manlig bil då. Den är det, per definition, i och med att det är bland de bilarna som har flest privatmän som köper. Ja, men sen så kan man inte kalla alla män. Så kanske de männen som köper den där är inte män. Du får då förklara där. Ja, vad de är jag då. tycker det är självförklarande. I den här, vad heter modellen? T-Cross. T-Cross, så har de ett sportläge med en målflagga, checker flag. Det Det är imponerande. Det betyder att någon på Folka tycker att det här är en sportig bil. Som man faktiskt skulle kunna ta ut på racerbanan om man skulle vilja. Ja, eller hur? Hur stänger man av så att den inte bryter in? Om man håller ner den där jäveln då? Men du regissören, sånt här ska väl du kunna? Jag tror att ni skulle klara det här själv den här gången. Nej, det klarar vi Vi inte. får inte hålla på och framstå som att vi inte förstår någonting. Procentuellt sett, vilken bilmodell är i Sverige som har flest kvinnliga köpare? Det är så varmt i den här bilen så jag kan inte ens fundera på dina frågor. Toyota Yaris. Sen ligger Kia, Rio och Clio väldigt högt upp också bland de mest kvinnliga bilarna. Jävlar vad bra jag kör, märker du? Ja, Jag kör extra bra idag. Det är kanske bilen som gör dig. Jag kanske är lite mer kvinnlig i mitt körsätt än vad jag har trott. Ja, den här... Jag kör ju som en kärring, men det har inte med kvinnor att göra. Nej, det har bara med att man använder kärring som ett skällsord. Varför gör man det? Kärring, det är väl en ställning. Jag har insett att jag använder många skällsord, men väldigt kärleksfullt. Så. Jag känner på mig att det skulle gå lite fort det här. Jag känner det. Tror du det? Ja, det kommer gå 47. 46,90. 46,90 ska vi se, jag måste bara ta min... 46,90. 46,90, då hamnar vi precis någonstans där mellan, strax efter Aventador. Kör! Åh jävlar vad seg den var. Det finns ingen som helst respons. Nej, Alltså satan vad dåligt. Då får jag ta igen det. Här, direkt i första kurvan. Alltså den står och väntar 1 eller 2 sekunder innan den vaknar till liv. Och då hade inte en start-stopp brutit in. Du, jag känner mig jävligt aggro idag. Det här kommer gå fort alltså. Tror du att den är fyrhjulsdriven? Jag vet faktiskt inte. Är det? Men tror du det? Ja, men det borde den väl vara. Nej, den är säkert framhjulsdriven. Den finns inte... Åh jävlar! Den finns inte att köpa med fyrhjulsdrift. Finns den inte ens att köpa med fyrhjulsdrift? Åh herregud. Ja, men det... Och vad är jag för bilchaufför som inte märker så? Nu är det stumt hela vägen här, kan jag tala om för det. Jag håller gasen i botten hela tiden. Men varför inte? 47 och 80. Den är lite mysig att Den köra är alltså. skojig. Det är släpigt, kontrollerad. Liksom. Ja, men exakt. Lättkörd och fin. Den Ja. var hispig på något sätt. Liksom. Nej, den är helt odramatisk. Dagsbetyg. För den här pärlan. Den Du här. är ju, förstår du att du har alla kvinnors ögon på dig just nu? Ska jag sätta betyg som om jag var en kvinna eller ska jag sätta betyg utifrån mig själv? Nej, du är ingen kvinna så du måste sätta Jag utifrån måste dig sätta själv. betyg utifrån mig själv. Ja. Då får den här bilen
på grund av att den var lite busig på banan, så får den en 3. Annars hade den fått en 2. Känslobetyg 2. Ja. Känslobetyg, ja men säg 3. Känslobetyg 3 för att den var ändå lite kul på banan. Sådär liksom, tycker jag. Ja, jag håller med. Den var skoj att köra. Ja, så att den kan få en 3. Den det är den värd. Den är tillräckligt rymlig och bra och hög komfort när man väl har kommit upp i hastighet. Men drivlinan är ju erbarmligt. Jag trodde att det var en diesel först. Ja, den är ju jävla tråkig. Och den växellådan inte heller 100 och den... Nej. Jag tycker man är alla är förtjänt av lite bättre drivlinor. Lite mycket med 3, men 2,5 då säger vi. Vi säger 2,5. 2,5 blir slutbetyget. Ja, alltså den är smart och bra och säker och helt reko på alla sätt och vis, men det blir bara en 4 för mig. Skulle jag vilja att min, så att säga, tjej åkte runt i den här? Jag skulle nog vilja att hon var lite mera fiffig och valde någonting roligare. En X5 till exempel. Ja, till exempel. Till exempel. Vi kör på det. Ja. Nu åker vi och äter, jag är jättehungrig. Ja. Hej. Kör, fort!